Tjena! Välkomna till vloggen. Den här videon kanske blir också lite kort. Men vi börjar med lite parkour, tycker jag. Oho. Nu ska vi se hur det här går. Vi ska filma en liten parkour-scen här. Leo, visa runt lite grann så de ser. Titta vad fint det ser ut. Kolla vad fint det ser ut här. Här. Titta där. Vad önskar du nu att jag hade ett helt knä? Det är så här jag tränar också. Om det är så att någonting, att jag är osäker på någonting, så kollar jag hur långt det är och tränar och bygger upp det så att jag inte hoppar liksom på direkten. Speciellt nu när jag har skadat knä. Så behöver vi ju testa hur mycket jag kan hoppa. Jo, spring. Snyggt! Jag går ditåt. Det är ganska långt. Ja, han kommer hoppa härifrån. Antingen volta eller hoppa. Sen så kommer han springa lite dit. Göra ett hinder där borta vid den grejen. Sen hoppa där på och hoppa på trät där och hoppa upp igen. Och det är vad han ska göra nu. Vi är i Jula just nu och ska kolla runt lite om vi kan fota lite grann. För att förut när jag tränade så skadade jag knä lite grann. Det är kanske bäst att köra lite foto istället, eller hur? Jag tror jag har hittat min ny favorit utomhus träningsställe i Katrineholm. Kolla in det här. Ja du. Knät gör fortfarande ont. Men! Ja, det gjorde det sist också. Och sen så tränade jag lite lugnare. Så blev det bra igen. Så jag får helt enkelt göra samma sak. Vad som har hänt efter det där? Just det. Midsommarafton. Eller midsommarätande för vår del. För att det är det enda vi tycker är bra. Vi kan laga lite. Vi kan lägga ner lite mer tid. Och laga lite godare maträtter. Och äta. Midsommar för oss betyder typ en sak, så som ni såg också, god mat helt enkelt. Efter det så tänkte jag visa er lite grann när jag var på gymmet och tränade lite olika muskelgrupper. Mm.
Likea min video, dela min video och subba på min kanal om ni tycker det är något vettigt jag håller på med. Förresten, innan ni går. Det är den här kameran, ser ni den här? Jag har några kameror här. Men det är det här som jag har försökt att filma lite mera med. Så typ det här klippet när jag kör parkour. Några av bilder som min lillebror tog. Och gymgrejerna, de flesta gymgrejerna är tagen med den här kameran. Vad tycker ni om den egentligen? Det är inte så jättemånga som svarar på mina frågor, men skitsamma. Kanske någon som finns som tycker att det var bra klipp, eller det var inte så bra, GoPro var bättre. Hur som helst, vi ses snart igen. Hejdå. Han kommer hoppa därifrån på marken där borta. Nej, hel. Inte en bra idé med rullen. Hej! Jag krockade med trädet. Knät gör fortfarande ont. Ja. Jo du, knät gör fortfarande ont. Nej, förlåt. I feel so far. Guess I'll see you.